Kalle, du är ju ny programledare för Så ska det låta. Så nu tänkte jag testa dig lite igen och se hur mycket du kan om det här programmet. Oj, ja, det här blir intressant. Ja. Hur många säsonger har Så ska det låta funnits? 18, det här är 19:e säsongen. Wow, imponerande. Och vilka har varit programledare före dig? Peter Harrison och Peter Settman. Titta, det går ju bra det här. Men nu då, hur många episoder har sänts? Hur många program har varit? 97 tror jag, eller 98. 1998 är det faktiskt. Ja. När sändes det första avsnittet? februari 1993. Nej, det var det inte. 17 januari 1997. Ja, jag menar det. Ja, precis. Jag sa precis. Fel bara. Ja. Vilken artist har varit med flest gånger? Oj, det vet inte jag. Det är inte jag i alla fall. Men vem kan det vara? Kan det vara... Nej, det vet jag faktiskt inte. Inte Jill, va? Nej, jag vet inte. Lotta Engberg? Ja, naturligtvis Lotta. Och hur många gånger tror du hon har varit med? Det måste kanske ha varit en 10-12 gånger. Lite mer, 15-14 gånger. Nej, 9 gånger. Hur många gånger har du själv varit med? Jag tror att jag har varit med 6 eller kanske 5. Men det var någon som sa 6 program förut. Så att, och jag har aldrig vunnit, tror jag. Oavgjort en gång. Har du aldrig vunnit? Nej, jag är helt värdelös på det här. Helt kass. Ja, och det är tur att du slipper tävla den här gången. Ja, jag har verkligen hamnat på rätt sida nu, så att nu kommer det att gå lite bättre. Och sista frågan då. Hur många lagledare har varit med tidigare? Det var 2-4, vi är inne på 6:e lagledaren nu, 5:e-6:e nu. Där var det Wells och, nu står det helt still, Berglund. Och sen var det ju Putte och... Bodensaren. Nu står det också still. Mycket god vän. Gunnarsson. Ja. Men nu är det tjejerna. Precis. Och det var ju faktiskt en liten joker där mitt i alltihopa när Wells inte kunde vara med. Ja, det var Tina Lin som var med. Precis, och hur många blir det då? Då blir det 7. Då är vi uppe i 7 nu då. Precis, men det här gick ju bra. Ja, jag tycker det också. Det känns ju tryggt också inför det som komma skall, eller hur? Ja, jo, men alltså lite fakta måste man ha i ryggen om man ska göra det här. Jag har ju pluggat lite.